har nu för första gången på 25 år från svenska folket fått ett mandat för att bilda en majoritetsregering. Vi har förlorat valet, men vi är inget slaget parti. Nu siktar vi på att komma tillbaka. Ja! Det är också viktigt att säga. Vår politik... Tack för förtroendet under dessa fantastiska år. Men det är rätt att en ung, ny generation socialdemokrater ska ta sig an att utmana den samlade borgerligheten. Jag kan inte och ska inte efter ett långt regeringsinnehav på väg upp mot de 60 leda det arbetet. Det ska någon annan göra.